I'm wondering. The beard. Yep. Tenk på at det lim på rolle på med det. Er det sådär, er det något fra 70-talet eller? Når det går sådär. Det känns som 70-talsdans. Det är folk har för mycket fri... Vänta lite, vi måste ju fan ha musik. Har du slängt iväg radion? Kan jag plocka upp radion? Kan du kasta den bättre nu då? Den syns inte i spegeln. It's a vampire. Ja. Jag har varit runt kärlek till Steve. Ja. Jag tror den sitter fast på din hand. Vad gör du egentligen? Jag vet inte vad han sysslar om. Det känns så fel att han går rakt igenom det så här. Där, vignett. Alltså, ni är läskiga. Just stilen gör ju allting också. Ja, nu är det slutlek. Den stilen och Laos. Jag vet inte hur det ser ut på dig. In my the watch, what? Det är inte riktigt det jag vill. Fan, invite. Det låter ju fel när du säger att du ska invite honom att kolla. Jag antar att du vill vara... Jo, du kan anta vilka sidor jag föredrar. Där lyste en flamma redan. Det är inte flitens. Wow, här har vi... Ja, man kan ju säga liksom när man tittar på menyn att det är ju liksom inte... Nu ramlar inte ner vad den gör. Hur många träffar tar man? Lite, lite osäker. Vem är det som är ute och går? Det är jag. Annars fara, du ska se när han ramlar ner. Nej, nej. Nej, nej. Ho, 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 vad guld det här var. I'm out of here. Du kan ta det snabbvägen om du går rakt ner. Mm. Jag måste säga att fällorna var lättare att hantera i VR än i vanlig. Ja, visst, och sen kan ju saker hända när du inte håller riktigt koll överallt. Du måste få öppna den eller? Ja, vi måste... Ja, jajamän. Vi behöver ett namn. För gör man fel så blir det fuck, som alla fuck, gånger. Fuck, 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 ten, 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 ten. Okej, okay. Den är här hos mig. Någonting med... Det är ganska... Ja,
Burn baby burn. Remains efter andra forskare. Okej, okay, den öppnar gravar. Fuck. Okej, okay, det där är en reanimation. Ja. Deacon the Lost är bäst trolig. What the fuck? What the fuck är det för någonting? Ingen aning. Vad slapsiga ljud. Mm, det var väldigt slapsiga ljud. Wow! Wow! Anubis. Ja. Oh. Oh, oh, spindlar, spindlar, spindlar. Tycker du inte om spindlar? Ja, dessa, nej, det var inte. Dessa är lite obehagliga. De är inte bättre i VR. Okej. Aha. Ah! No, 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 no. Fan. Tog du med? Ja. Nope, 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 nope. Whoa! Ooh, money. Japp, det ska vi också fotografera. That is just the beginning. Smile! Ah! Sluta släcka min jävla fackla. Oj, jag kan se på radarn att det är någon som är någonting inkommande. I wanna see. Are you here? Letar vi efter dörren eller? Japp. Oh! Han svarade. Are you here? Ja. Die. Det var väldigt tydligt tyckte jag. Oh, nej, dörren. We get the message. We got it. Mm. Let's get the fuck out of here. Into that. Run away. Sluta följa efter mig. Är det ni? Det är inte vi! Är det ni som springer? Ja, någon här är inte oss i alla fall. För nu är vi fyra här. Han har ju ingenting i händerna, han som jagar. Exakt, han är efter mig. Nej, han är efter dig. Åh nej! Åh nej! Efter mig! Efter mig! Ja! Han visslar. Är vi alla döda eller? Japp. Yep. Inte värst. What do you want? Ah! väldigt tydligt vad han ville. Extremt tydligt vad han ville. Vi saker hör man ju uppenbart vad han säger. Are you here? Fucking spindel. Die.
jag tror inte vi behöver fråga dem mer nu. Vi vet mycket väl vad han vill. Det var inte jag som hittade honom, det var den som hittade mig. Oh, stop that! Spindel! Are you here? Where are you? Du? Ja. Jag tror vi hittat nattfara. Nej då. Ja, men det är Opris verkar det vara. Nej då, ni... Hej, du här! Va? Han sprang precis förbi. Vem då? En orm? Jag såg en orm. Va? Den var en orm! Va? Jävla hår. Hitta blåsbak, tillbaka till ingången, den är öppet. Woho, det var första uppdrag som jag får leva på. Och dessutom var brutal. Det var mer en sak där. Reanimation har vi definitivt. Japp, jag glömde se hjälp i dörren bakom er. Slå han då! Fan på käften. Jesus. Jag gör ett sånt där snö, sånt där som... Satte! Släpp på dig själv! Ja, precis. Sen så gick jag och så släcktes min fackla. Hittade du honom? Jag vet inte om jag vill ta någon grej eller... Vänta. Okej, han är borta. Han är borta. Jag hittar utgången, jag pekar ut. Hitta! Ja, det var någon också. Ja. Den där stenbomningen. Lite. Jag har ett upp i ansiktet på henne. Fuck! En till. Det är där vi inte. Trä! Fan, vad är det vi där? Kom igen. Stå still, spring inte. Gå mot den där jävla obelisken. Han. Men nu kommer han bakom oss.